Hej och välkommen tillbaka till del 2 utav min föreläsning Läkeörter runt husknuten. Jag som presenterar det här för dig heter Kia Temmes. Jag är inspiratör och läkeörtspedagog. Och i den här delen så tänkte jag att jag skulle ta upp lite grann om olika områden i kroppen och vad vi kan använda för örter till att lindra besvär i de här områdena. Och den här delen så ska det handla om bland annat om njurarna. Vilka är kroppens reningsorgan? Och njurarna filtrerar ungefär 1,5 liter blod per minut och producerar ungefär 7 deciliter urin per dygn. Och de största hjälparna för njurarna, det är vatten och värme. Och när vi går in då på lite olika örter som kan underlätta och hjälpa njurarnas arbete så har vi bland annat björk. Och björkens blad kan vi använda om vi har problem som blåskatarr, känsliga njurar eller som bara en reningskur för njurarna. Bladen verkar urindrivande vid njurrelaterat ödem när vi är uppsvällda av vätska i kroppen till exempel. Och de hjälper till att återställa obalanser i urinens pH-värde och de är verksamma även vid urinvägsinfektioner. Saven som vi tappar på våren från trästammen, den kan intas som dryck och som en vårkur som är väldigt, väldigt rik på vitaminer. Aktiva ämnen som björken har, jag tog upp en del av aktiva ämnen i del 1 på den här föreläsningen. Och det är bland annat då, i björk så har vi bland annat saponiner, flavonider, C-vitamin, eteriska oljor, tanniner och garvämnen. Och det bästa sättet att bereda björk på är te, som ett örtte eller som ett örtbad. Och vi går vidare till nästa ört som är verksam och hjälpsam för att jobba med njurarna. Och det är brännässla. Brännässlan växer ju överallt där vi egentligen inte vill ha den. Och det är någonting, ett ogräs som vi oftast svär över. Men brännässlan är en av våra bästa läkeväxter. Brännässlan är väldigt rik på mineraler och stärker nedsatt immunförsvar. Och den är otroligt bra när vi lider av järnbrist. Att ta vanliga järntabletter som är kemiskt framställda kan ge oss lite att vi blir hårda i magen. Så att istället då för att öka järnvärdena i kroppen så kan man ta ett pulver på brännässla istället eller dricka te med brännässla. Det är också bra mot gikt och reumatisk värk. Används också vid allmän svaghet och trötthet. Den kanske liksom är lite trötta på hösten eller vårtrötta eller vad vi nu kan vara för olika sorters trötta. Nässla verkar också urindrivande och är milt blodsockersänkande. Den hjälper till vid svårigheter att kissa, som till exempel om en man har prostataproblem. Och nässlan verkar också blodrenande. Aktiva ämnen som brännässlan har bland annat är kalium, magnesium, nässelgift, histamin, svavel, kisel, järn, garvsyror, klorofyll och eteriska oljor. Och de enklaste sätten att bereda nässla på är te, tinktur eller som ett pulver. Och vi går vidare till nästa växt för njurarna, vilken är gullris. Gullris finns i två olika sorter, en vildväxande och en odlad. Och den odlade kallas för kanadensiskt gullris. Men båda sorterna av gullris är verksamma på precis samma sätt. Så det spelar ingen roll om du hittar en vild i naturen eller om du har den odlad i din trädgård. Gullris hjälper dig om du har njursten eller njurrelaterat ödem. Om du upplever sveda vid urinering eller har täta trängningar vid urinvägsinfektioner och svampinfektioner. Aktiva ämnen som gullriset har är bland annat saponiner, flavonglykosider,
eterisk olja, niacin och organiska syror. Bäst bereder du guldris via ett örtte eller en örttinktur. Sen har vi persilja som också är väldigt bra för bland annat njurarna. Det ska nämnas också att många av örterna har flera verkningsområden, och de jag har valt att ta med nu är de verkningsområden som örterna är inom, har jag valt för att de är mest potenta inom det området. Men persilja är fantastiskt som en antioxidant, och när man har behovet av något blodsockerreglerande. Den verkar också antiinflammatoriskt och aptitstimulerande. Den stimulerar mjölkproduktionen vid amning och stärker och stimulerar funktionen av lever och njurar. Aktiva ämnen är eterisk olja, järn, karoten, vitamin C och A, flavonider, fosfor och kalcium. Det ska också läggas till en liten paragraf här att att gravida bör konsumera större mängder av persilja på grund av dess eteriska olja som kan påverka levern och framkalla sammandragningar i livmodern. Hur bereder man då bäst persilja? Det kan man göra via en örttinktur, en dekokt infusion och ett örtte. Vi ska fortsätta till nästa område som kommer att handla om matsmältningen. Jag nämnde ju förut att vi är ganska många i västvärlden idag som lider av matsmältningsproblem av olika slag. Det här är lite grann också för att matsmältningen börjar faktiskt redan med vad du har för, beroende på vad du har för sinnesstämning. Så är du stressad när du ska äta, så påverkar det din matsmältning på ett inte sådär jättepositivt sätt. Om du alltid är den där som snabbt kastar i dig någonting på stående fot, ja, då optimerar du inte heller förutsättningarna för din matsmältning. Utan det bästa är att vara på gott humör och ta det lugnt och inte stressa när du äter. Och munnen och hur du tuggar är också involverad i din matsmältning. Och från det att när du tuggar så frigör du matsmältningsenzymer i din saliv som ska följa med maten ner i magsäcken och hjälpa till där att spjälka den mat du äter. Och när vi är stressade och inte tuggar ordentligt så får vi inte i oss tillräckligt med, eller vi får inte ner tillräckligt mycket matsmältningsenzymer tillsammans med maten, vilket också påverkar vår matsmältning till det sämre. Vi har stora delar av kropp och mage också involverade i matsmältningen, såsom vår tunntarm, tjocktarm, även bukspottkörteln, gallblåsan och levern involverade i matsmältningen. Och vill vi optimera vår matsmältning så är mitt tips och råd att stressa inte och tugga väldigt mycket. Hur kan vi annars också då hjälpa till att stimulera matsmältningen och stödja den? Vi kan bland annat regelbundet äta blåbär. Och blåbär kan vi med fördel användas vid obalans i tarmarna. Och lider vi av förstoppning så kan vi äta färska blåbär, och lider vi av diarré så äter vi torkade blåbär. Som till exempel att inta blåbärsdryck. Blåbärssoppa som finns på affärerna innehåller också då torkade blåbär, vilka kan hjälpa till att stoppa upp diarréer. Men det är inte bara med matsmältningen som blåbär hjälper, utan till exempel om du lider av dåligt mörkerseende så kan du äta färska blåbär. 1-2 matskedar om dagen med färska blåbär, eller frysta, men inte torkade i alla fall, kan hjälpa till vid dåligt och förbättra ditt mörkerseende helt enkelt. Och blåbär är också bra att ha till hands och äta när det finns en förhöjd risk för stroke. I blåbär, själva bären, så finns det bland annat garvämnen och organiska syror som aktiva ämnen. Men det är inte bara bären som är bra att använda när det gäller blåbär, utan vi kan även använda bladen.
Bladen funkar bra för att hjälpa till vid obalanser i tarmfloran, när det förekommer inflammationer i mage och tarm och till exempel om vi lider av arm- eller fotsvett. Då kan man ta blåbärsbladen, torka dem och mala dem till ett pulver som vi sedan kan pudra på i armhålor och på fötterna. De aktiva ämnen, några stycken som finns i blåbärsbladen, är bland annat arbutin som verkar antibakteriellt och därutav att det funkar bra vid arm- och fotsvett. Och neomyrtelin som även har en viss inverkan på åldersdiabetes. Och det här kan vi, både bären och bladen kan vi bereda som ett örtte och äta som stärkande föda. Vi går vidare till örten gråbo som är bra att ta till hands om vi lider av förstoppning eller har svårigheter att spjälka fet mat. De hjälper även till vid smärtsamma eller svaga och uteblivna menstruationer, vid gallsten, och de är starkt galldrivande. Man ska inte använda gråbo vid stopp i gallväggarna dock. Gråbo stödjer också näringsupptaget vid nedsatt körtelfunktion och vid aptitlöshet, som till exempel hos för de som lider av anorexia. Gråbo har också en viss effekt mot inälvsparasiter. Aktiva ämnen i gråbo är bland annat eterisk olja och bitterämnen, och det bereds bäst via te och tinktur. Och så kommer vi till en av mina favoritörter, vilket är maskros. Maskros är verkligen en dunderört att ha, och vi vill ju inte ha några gräsmattor, men jag är överlycklig för att den finns där. För den är verkligen suverän för många olika områden. Maskros verkar bland annat urindrivande och hjälper också till vid förstoppning. Den hjälper till när det förekommer högt blodtryck, vid höga kolesterolvärden och nedsatta gallflöden och vid dålig matsmältning. Maskros är aptitstimulerande och hjälper till vid svårigheter att spjälka fet mat. Och den har även en viss effekt på leverproblem. Och levern är ju en omsättningsplats för hormoner, så tonåringar som har problem med till exempel akne eller andra hormonella problem, då kan man ta maskros för att hjälpa till att stödja levern. Och då kan också ungdomars problem, hormonella problem, lindras. Och maskros är verkligen suverän när det gäller att stimulera matsmältningen också, för att bland annat ett av de aktiva ämnena i maskros är just bitterämne, och det är det vi har för lite utav i vår kost idag. Det finns också organiska syror, garvämnen, eterisk olja, slemämnen, kolin, kalium, kalcium, järn och B-vitamin. Och vi kan då, förutom att äta maskrosen rå, till exempel att lägga maskrosblad eller blommor direkt i salladen, så kan vi tillreda ett örtte, tinktur på bladen eller göra en dekokt på roten. Och den vita mjölksaften som finns i maskrosens skälkar, den kan också användas på vårtor. Så man applicerar saften direkt på vårtan minst 2 gånger om dagen, så sägs det att vårtan ska försvinna. Det kan ju vara värt att testa i alla fall. Men en liten obs på maskrosen också, att på grund av dess gallstimulerande effekt så bör personer med gallbesvär inte använda sig utav maskros. Vi kommer till mynta, bland annat pepparmynta. Men grönmynta funkar också bra. Mynta används invärtes. En del av örterna kan man använda både invärtes och utvärtes, och det här är en av dem. Invärtes så använder vi mynta vid gaser i magen, barn som har kolik eller generellt när vi har magknip, illamående och vid åksjuka, även mot inflammationer i gallblåsan. Och mynta verkar kramplösande på glatt muskulatur. Glatt muskulatur, till exempel så tarmar är glatt muskulatur. Där har den en dämpande effekt på IBS,
Och den lindrar sura uppstötningar, halsbränna och förhöjda magsaftproduktioner. Utvärtes så verkar myntan kylande och klådstillande och den främjar blodcirkulationen och har en viss smärtlindrande effekt. Det här är tack vare dess aktiva ämnen som bland annat är eteriska oljor, flavonider, bitterämnen, garvämnen och niacin. Vi kan bereda mynta genom att göra ett örtte, en örttinktur, en infusion, inhalation eller ett bad. Och vi kommer till örten rölleka. Rölleka är en av mina favoritörter också. Jag ska erkänna att jag har ganska många favoritörter, men maskros och rölleka tillhör två av dem. Röllekan är bra att ha för när vi har blödande sår, när vi lider av gaser i magen och invärtes och utvärtes inflammationer. Också här så är den lindrande på kramper i glattmuskulatur, som till exempel vid mensvärk. Så röllekan gillar jag så mycket just tack vare att den är så verksam när det gäller menstruationsvärk som många kvinnor lider utav. Och den kan också hjälpa till om vi har utebliven menstruation eller nedsatt matsmältningsförmåga. Och röllekan kan man också använda på utvärters, till exempel att gnugga växten på byxor och ben för att motverka att fästingar ska klättra på dig och bita sig fast. Och det kan du även göra på djur. Använda röllekan och gnugga den på. Det är något aktivt ämne i röllekan som fästingar inte gillar. Och de aktiva ämnena är bland annat bitterämnen, flavonider, eteriska oljor och chamalsulen. Kan bereda den via en örtte, örttinktur, infusion, bad och omslag. Det var vad jag hade för den här del 2 utav den här föreläsningen Läkeörter runt husknuten. Jag återkommer snart i en del 3 och vidare för att sammanställa det du behöver för att börja göra dina första små steg till att använda vår naturens läkande kraft. Jag heter Kia Temmes, är inspiratör och läkeörtspedagog. Och vill du veta mer om mig eller om vad jag har gjort? Jag har skrivit en e-bok, Läkeörter runt husknuten, skapa ditt eget apotek. Och jag har även gjort en webbkurs, Naturens medicin, våra vilda läkeväxter. Och i beskrivningsrutan här under så kan du läsa mer om både kursen och boken genom att klicka på länkarna som finns där. Annars så sänder jag dig örtiga hälsningar och säger på återhörande snart.